Vi har valt att jobba med Umbraco för att vi upplever att det är ett system som ger våra redaktörer en väldigt bra miljö att jobba i. Och också att Umbraco är ett system som för oss utvecklare kan vara väldigt enkelt att komma igång med och jobba med. Men som vi också kan växa med, där vi kan bygga de lösningarna som våra kunder behöver. Och sen att Umbraco är open source. Vi som byrå har stor nytta av Umbraco, dels för att det är ett verktyg som gör att vi kan skapa precis det som våra kunder behöver. Det är ett roligt system att jobba med och det är också ett system som gör att vi kan fokusera på att bygga kundnytta istället för att betala stora licenser. Vi har använt Umbraco för att bygga alla möjliga typer av sajter. Allt ifrån en enkel företagssida till en resesajt eller en mäklarsajt. Vi har till och med byggt en interaktiv mattebok för skolelever med Umbraco som grund. Så egentligen så finns det ingenting som inte går att göra med Umbraco. Det är det vi gillar med Umbraco. Om man jämför Umbraco med andra system så ser vi att det finns ett väldigt starkt fokus på redaktörsupplevelsen för den som ska jobba med sajten sen och fylla den med innehåll. Till skillnad mot andra system där man försöker liksom bygga in väldigt mycket olika funktioner så är Umbraco väldigt fokuserad på att jobba med content och det gillar vi. Och sen när det gäller kostnaden såklart är det en faktor där man enkelt kan komma igång billigt med Umbraco och det är gratis. Men behöver man mer hjälp när man växer så finns den möjligheten från ett professionellt företag med experter.